Och nu ska vi tillbaka till västkusten. Hörde ni hur det regnade alldeles nyss? Verkligen öste ner. Vi ska nu få lyssna på Ingrid Lindberg och Marika Rusberg om Hembygd 2.0. Och ni har jobbat med att få olika generationer att mötas genom gemensamt lärande och berättande, bildberättande och med hjälp av digitala medier. Varsågoda. Tack. Hörs jag? Hörs jag? Hörs jag? Tack. Det var du som ska börja. Hej. Marika Rusberg heter jag och kommer från Bohusläns museum där jag arbetar med Bohusläns hembygdsförbund. Som är en paraplyorganisation för nära 100 kulturarvsföreningar i främst Bohuslän. Och de här föreningarna, de arbetar ju med det lokala, lokalsamhället, lokalhistoria. De är också vårt gemensamma minne. Och Bohusläns hembygdsförbund stöttar då de här medlemsföreningarna och har hittat ett antal fokusfrågor, utmaningar, hinder som står under vi vill här. Bland annat det här med att locka unga, att bli mer digitala som ju många delar. Och när Ingrid då kom med sin idé till Hembygd 2.0, hitta berättelsen, då svarade det upp mot många av de här frågorna och utmaningarna. Och Bohusläns hembygdsförbund nappade på den här idén. Hos föreningarna finns ju väldigt mycket engagemang, kunskap. Och det här då kopplat med de befintliga resurser som redan finns. Många digitala plattformar bland annat. Som Bygdeband, Prisma, Vego och så vidare. Är ju väldigt bra som grund. Samtidigt så finns det en hel del hinder och utmaningar utifrån detta. Och där kommer då Hembygd 2.0 in som Ingrid kommer beskriva nu. Jag är ju bildkonstnär och jag gillar utmaningar. Och det är de utmaningarna som det handlar om för Hembygdsförbundet, vad jag förstod när vi tog kontakt. För min idé kom egentligen från att jag flyttade från Oslo, metropolen, till Bohuslän och en liten ort som heter Hunnebostrand. Och sen flyttade jag även tillbaka till Tanum, så nu bor jag ute på kusten innanför Hamburgsund. Så att, vi ska ha det i det är vår referens nu när jag berättar om det här projektet och projektidén. För det är det som är upprinnelsen till att jag fick idén. Det är situationen på landsbygden i de små lokala samhällena. Och det är ju där hembygdsföreningarna finns och frodas. Men vad är hembygd idag? Vem är det som definierar hembygden? Vem formar våran hembygd? Hur relaterar vi till hembygd? Vi flyttar in och vi flyttar ut. Vi känner kanske gatan där vi bor och snabbköpet. Men om vi ska få kontakt med en hembygd som jag nu som har flyttat till en helt ny hembygd. Och jag känner ju att jag hör hemma där. Men kanske inte enligt befolkningen som bor där. Hur kommer man in i en bygd och hur får man kontakt med den speciella kulturhistoria som finns där? Då har vi hembygdsföreningarna och nu har jag varit lite elak här och satt ett lås på. Och det är en utmaning. När man skapar en förening så blir det en liten grupp människor som jobbar tätt ihop och det är svårt att komma in där. Och hur gör de här? För de vill ju gärna ha medlemmar, men hur gör man för att få nya medlemmar? Och hur levande gör man det man har samlat på? Alla berättelser, alla bilder och historier. Jo, jag tror att nyckeln är berättelserna. Hitta dem på något sätt. Sen har vi en annan utmaning. Och det är, nu är ni alla från arkivarier, så ni är också taskiga. Va? Men analog till digital. Det blir ju från ett arkiv till ett annat. Det löser inte det här med att levandegöra det. Det tillgängliggör det, ja. Men hur blir det relevant för oss? Relevant för vanliga människor? Och hur blir vi ägare till det? Och hur konkurrerar de här digitala lösningarna då med det här? Alltså med hela media, nätet,
det här snabba, det här immediacy som hon snackade om, konstnärinnan här i morse. Det tycker jag var så bra bild med det här mediebruset. Hur konkurrerar vi med det och hur knockar vi ut de här dataspelen och det starka bildspråket som kommer från Hollywood? Hur konkurrerar vi med det? Sen finns det en annan utmaning och det är ålderssegregationen. Och lite, det hänger lite ihop med media. För de unga lever i en prefabricerad medievärld till stor del idag. Det är inte de själva som skapar de här historierna. Och de är så unga så att de har inte heller erfarenheten ännu, eller historierna. De äldre, och då har vi hembygdsföreningarna. Nu är jag också lite tydlig här, lite övertydlig. Men det handlar om att här sitter de på skatterna. De sitter på berättelserna, de sitter på erfarenheten, de sitter på miljöerna. Jag tror att en nyckel till att överbrygga den här stora åldersklyftan eller åldersgapet, det är att titta på vilka kompetenser vi har i de olika lägren där. Och då tycker jag fortfarande att de unga har ju en massa energi och kreativitet och fantasi. Men de har också mediatekniken, den är de född med. De är uppflaskade med den, de kan den. Det är som rinnande vatten för dem och de kan sociala medier. Medan den äldre generationen, det är ju så att vi minns, ju äldre vi blir, ju mer minns vi från vår barndom och det som har varit. Och då har vi berättelser, miljöer, bilder. Och jag tror att film är någonting som alla kan relatera till. Det finns nog ingen idag som inte kan förstå och känna med film. För film är ett starkt medel och det är ett starkt gestaltningsmedel. Så lösningen är film. Så det här projektet som jag kom med och föreslog till Hembygdsförbundet, det handlar om att levandegöra lokalhistoria med hjälp av film. Men inte bara att filma lokalhistoria, men låta människor själva berätta, hitta till berättelserna, lära sig om film, skapa filmer, visa filmerna för varandra och dela dem på internet. Så det handlar om att tillsammans lära sig någonting nytt. Och jag tror att alla behöver lära sig hur man berättar med film. Bildspråk, till exempel. Så projektet ska jobba fram ett verktyg för att starta lokala filmprojekt, små, och involvera hela samhället. Och då är det inte stora filmprojekt, det handlar om små korta filmer. Och då har vi, alltså med referensen återigen till Hamburgsund, så har vi i det lilla samhället i Sverige idag så har vi ju alla resurser. Vi har hembygdsföreningen, vi har skola, vi har kulturhus, vi har museum, kanske kontakt med ett museum som ligger i närheten, fritidsgård, bibliotek. Detta utgör ju en massa människor och massa kompetens som skulle kunna samverka. För att, det handlar lite grann om att få de olika resurserna som mottar mycket stöd från stat och kommun att samverka på något sätt. Och då kan man använda det här projektet till det, eller den här metoden. Idag finns ju verktygen, alla har en mobiltelefon, så alla går med en filmstudio i fickan. Så man har inte det problemet att man ska äska pengar till utrustning idag. Utan man kan egentligen sammankalla en grupp människor och säga att nu sätter vi igång och så har vi ju utrustningen med oss. Så finns det pedagogiska resurser här i Västsverige som vi utgår ifrån. Vi utgår från Bohuslän och Västsverige. Så har vi Kultur i Väst med kulturkatalogen och i Göteborg finns kulturterminen som är en duplicering av det. Och där har vi pedagoger som man kan anlita. Så vi har en stor resursbank att ta till om man vill göra ett sånt här projekt. Metoden ska vara enkel men det ska bygga på fyra viktiga grundvalar. Det är att man lär tillsammans. Så unga och äldre eller olika åldersgrupper går på samma kurs, samma workshop, så att man lär sig någonting ihop. För när man lär sig någonting ihop så hamnar man på en jämlik plattform där man kan utgå från. Alla blir jämlikar i att man lär sig någonting nytt tillsammans. Nummer två är att man producerar
då i grupp eller enskilt. Det får man välja, det ska inte vara något tvång, utan man ska följa intresset. Vad är det man vill berätta om? Och sen visar man för varandra först, och sen visar man för en offentlig publik. Det är ett viktigt monument, eller viktigt moment. Då har jag gjort en liten biograf där med röda mattan, men just att man får respons på det man har gjort och att man delar det med hela samhället så att fler kan bli inspirerade. Fler kan lägga sig i, fler kan ta upp och diskutera vad är det ni har gjort, vad är det ni berättar om. Och sen så ska det delas på internet, och då har vi också tekniken där, sociala medier finns där. Och det finns ju väldigt många plattformar inom för kulturarvsområdet där man kan lägga upp idag, som bland annat Prisma VG som vi ska samarbeta med, bygdeband och så vidare. Och metoden, den ska bygga på att man jobbar under tid med det här. Så man startar med att bjuda in allmänheten, man har en temadag, man inspirerar, man öppnar kanske bildgalleriet. Och sen går man olika studiebesök, eller man följer kanske en trestegsworkshop. Och sen avslutar man då med en filmfestival. Så projektets mål är en projektmetod för att levandegöra lokalhistoria med hjälp av film och digitala berättelser. Att vi ska skapa handledningsmaterial. Vi ska ha en hemsida till slut för att sprida metoden och handledningsmaterialet för att skapa nätverk och kontakter. Och till att börja med en YouTube-kanal för att bara sprida filmerna som skapas i de här olika projekten. Har vi tid kvar? Nej. Nej. Prata väldigt fort. Väldigt fort. Det är säkert inga frågor. Det här är från Hamburgsund. Det pågår just nu. Vi startade ett litet förprojekt där. Och det är ett samarbete mellan Hamburgsundsskolan, 5-6 klass och Bildarkivet. Och Bildarkivet är väldigt aktivt där. De finns i skolan. Men eleverna och lärarna kände knappt till att Bildarkivet är där. Så det fanns ju en incitament till att starta ett samarbete. De hade gjort en bok om stenhuggarsamhället, och de hade också gjort tavlor i samhället med bilder och text. Och det kände inte heller eleverna till. Så att då tog vi det som ett första projektincitament. Och så fick eleverna möjlighet att göra, eller eleverna får i uppdrag att göra film till skyltarna. Och så ska de QR-länkas då, så man kan visa dem när de är på YouTube. Så vi började med en inspirationsdag där vi öppnade upp arkivet och visade en massa bilder. Och de äldre cicerorerna i samhället fick komma och berätta sina egna berättelser. Därefter så fick de i uppdrag att leta upp var olika gamla bilder hade tagits i samhället och ta en exakt likadan bild. Och sen fick komma in igen och vi tittade på det. Det tyckte de var jätteroligt. Och sen var jag ute i skolan och hade lite kurs i hur man jobbar med stillbilder i iMovie. För det hade de inte gjort. Och sen så fick de också välja vilket ämne de skulle jobba med. Sen hade vi lite Facebook-aktiviteter. Och sen håller de nu på med frågestunder med, vi kallar dem oraklen. Och det är de bildarkivsmänniskorna som ställer upp på fritiden och kommer till skolan under lektionstid. Och öppnar upp arkiven och svarar på frågor från eleverna som nu ska producera varsin film då i grupp. Så här är de ute i kruthuset utanför Hamburgsund. Det är väldigt präglat av stenhuggeriet där ute. Så det var det vi hade att säga. Och det finns ju en hemsida för projektet där det finns jättemycket mer att läsa och ta del av. Jag ska visa nu. Jag tänkte bara också säga att andra effekter som det här projektet får, det är ju vidgat deltagande och att fler är med och definierar kulturarv, som jag tycker är väldigt viktigt. Ja, det var lite mycket på en gång, men tack så mycket för uppmärksamheten. Svaret på er fråga då, om man kan få generationer att mötas, är ja. Eller? Absolut. Ja, vi tror jag. Stort tack för det här. Tack så mycket. Ni vet vad det är. Ja. Vi har kaffe, och jag kommer inte ihåg hur länge just nu. Till 5 i, är det så? Ni har helt somnat där. 5 i träffas vi igen.